16 augusti 2023. Det är återigen dags för bockjaktspremiär för min del. Vårjakten är ingenting som tilltalar mig. I gryningsljuset går jag i sakta mak mot min bestämda destination för morgonen. Det är med en speciell känsla av rutin och spänning jag smyger fram mot tornet. Ja, jag flåsar. Ett konstant förmaksfladder påverkar mig tyvärr drastiskt. Det är inte min pacemaker som tickar så högt. Det är tråden i staketet som ligger emot någonstans. Väl på plats infinner sig ett gemütligt lugn i kroppen. Blicken synar de ytor som känns mest heta. Ett rådjur skäller varnande. Jag gissar att det är grannjägaren söder om mig som blivit avslöjad. Klockan 05.45 ljuder två skott söder om mig. Tankarna snurrar, både på råbock, räv eller grävling. Min uppmärksamhet höjs söderut. Kärret som är beläget mellan mig och grannen i söder är ett bra tillhåll för diverse vilt. Efter några series lockande från grannen i söder beslutar jag mig för att även jag ska locka.
ytterligare en räv skyndar in i den skyddande vegetationen. Jag beslutar mig för att avvakta en stund. Förhoppningsvis kommer räven på andra tankar och lugnar ner sig. Tranor kommer inflygande för landning. Den skjutna räven gör dock att de väljer att leta efter en ny landningsplats. En flock skarvar passerar. Jag räknar till 14 stycken. Jag gissar att det nu gått drygt en timme sedan jag sköt räven. Dags för ett nytt försök med lockpipan. För att få med locklätet på filmkameran startar jag kameran direkt. Plötsligt kommer en räv, raskt emot mig. Instinktivt startar jag kameran och gör en snabb anläggning. Fångar räven i kikarsiktet, gör ett svagt hu. Räven stannar på cirka 15 meters avstånd. Pang! Glädjen att precis ha skjutit ännu en räv förtas en aning när jag inser att jag stängde av kameran när jag trodde att jag startade den. Jag har nu suttit i drygt 2,5 timme. Jag börjar känna mig ganska nöjd med att sitta. Jag studerar korna som fridfullt går och betar. En hare som morsamt putsar sin nos. Och en ringduva som plockar i sin fjäderdräkt. Jag sneglar mot de något omogna björnbären i buskaget nedanför mig. Nej, nu ger jag mig. En årsunge. Solen tittar fram ur ett lätt molntäcke när jag är på väg att hämta första räven.
morgonens resultat. Det är jag mer än nöjd med. Nu hägrar björnbären. De brukar vara fina där uppe på höjden i Edebacken. Nästan lika obligatoriskt som bockjakten 16 augusti. Äta björnbär. Lite sura. Som sagt lite omogna. Grävlingtoalett. Ja, det kan gå fort ibland. Jag tog ett lockpass här på väg hem efter björnbärsätningen. Jag tog fram min lockpipa för bock och drog ett par säger och då genast hoppade ut get och två kid ut i kornfältet här framför mig. Jag sprang förbi mig, runda mig, kom under tornet här, men det kunde jag givetvis inte filma för jag fick sitta blickstilla. Hoppa över det här lilla gäret och ut i kornet. Och jag lockar några pip till. Så hoppar det ut en bock. Och jag blev väldigt paff. Jag var inte riktigt beredd på det. Och jag såg ju kikaren direkt att han hade lite säregna horn. Så att, den väckte mitt intresse. Så att, nu har jag skjutit en bock och två rövar. Premiärmorgonen. Jag får gå fram och titta på bocken. Jag tyckte den såg väldigt, lite speciell ut. Det var kul. Ja, det är långt från medaljbock. Lite speciella horn.